Jag bara dricker lite juice. There we go. Yo, what's up everybody? P-Fab is back! I'm back! Hur läget? Är det bra med dig? Vad roligt att höra. Idag är det måndag. Ja, det är det. Ja, det suger lite om man säger så. Men vad fan. Idag är det en väldigt speciell dag. Idag kom nämligen Shady XV ut, eller Shady 15, Eminems nya album kan man väl säga, inte riktigt men typ. Där är massa nya låtar på i alla fall. Och många klassiker också som jag har sett fram emot något fruktansvärt. Och det är då att Shady Records firar 15 år och Shady 45 firar 10 år. Så att då blir det liksom ett hyllningsalbum eller vad man ska säga. Med massa godbitar, Eminem, D12, Slaughterhouse, Yellow Wolf. Massa andra liksom som inte jag vet. Nej men det är jävligt gött helt enkelt. Så det albumet skulle jag verkligen rekommendera er att ta en titt på. Det finns på Spotify. Och ja, sådär liksom. Men det är också så här att det är en av mina prenumeranters födelsedagar idag. Så det jag vill göra är att säga stort jävla grattis till Sui Bowse. Woohoo! Stort jävla grattis mannen. Jag hoppas att du får en riktigt jävla awesome födelsedag. Och att du har det bra helt enkelt. Grattis. Varsågod. Men i alla fall, det är måndag idag, ja, och massa grejer och sånt där. Men det är inte det vi ska prata om i den här videon. Det var bara typ att jag ville berätta det för er. I min förra video så gjorde jag en unboxing. En väldigt speciell sådan. Det var mycket grejer i den unboxingen på. Vad säger jag vill inte. I slutet av den videon så bad jag er att rösta på vilket spel ni skulle vilja se mig spela först. Eller spela i nästa video. Och den är ju här framför er nu så att, ja. Logik! Min förra video fick väldigt bra respons. Det var många som kommenterade och många som tyckte om den videon. Och det uppskattas till 1000. Nej men verkligen, tack så hemskt mycket för alla som har kollat på den. Och alla som har röstat helt enkelt. Och ja, tack så mycket. Så att det här är alltså tittarnas val. Och det ni valde var GTA 5. mina damer och herrar, välkommen hem till mig. Nej men, det här är mitt hem. Ja, det här är Franklin, my brother from another mother. Nej men, jag bor i det här jävligt awesome huset. Nu vet fan, nu kommer jag inte ut här. fan vad pinsamt. Nej men jag bor här helt enkelt. Ni har säkert sett sånt här redan vid det här laget. Men ja, det här huset är ju fan awesome. Det jag tänkte göra i den här videon var antingen att typ göra lite crazy moment stuff. Typ att man blir jagad av polisen eller något sånt där. Men så tänkte jag, vet inte, kan det vara så roligt eller? Och sen tänkte jag kanske om man skulle kanske köra någon online grej eller något sånt. Men sen bara, nej det ska vi inte göra. Utan det vi ska göra idag är att vi ska göra ett mission, tänkte jag. Och jag hoppas att det är ett roligt mission jag väljer, det vet man ju inte, man vet ju aldrig liksom. Men jag tänkte vi kan börja med, eller jag kan börja med att visa er mina fordon och mina bilar och sånt där, för det är ju alltid roligt. Det är något som är avgudar i det här spelet, just customization optionen eller vad man ska säga. Det finns otroligt många möjligheter med det här spelet när man kan göra om bilar och sådär. Så att det är jävligt roligt tycker jag. Här har vi då min originalbil, en liten Mustang eller vad fan det ska vara. Nej men Dodge Viper, nej vad ska jag. Sjukt jävla nice, den var ju vit från originalet. Jag har bytat ut ja, det mesta som ni ser. Den är sjukt jävla nice tycker jag. Svart och orange och så orangea fälgar med lite gling eller bling bling bling. Och sen här har vi min moppe. Den är väldigt fin. Chrome och lädersäte. Och sen här i garaget så har vi två stycken massa fina, två stycken jävligt nice sportbilar. Vi kan börja med den här, vi kan köra ut den, mina de här sådana, ska vi bara så köra ut. Så ja, oj jävlar, den körs väldigt flott. Den är jävligt snygg, lite så. Vänta lite, vi får stänga av musiken, man vill ju inte få lite copyright liksom. Nej men, jävligt nice bil ändå, gjorde den lite så här diskret, mörk, midnight, purple, lila-aktigt. Man kan också fälla ner taket. Men jävligt nice, fälgarna är carbon och carbon-huv och ja, lite små detaljer på den. Den är jävligt nice, har den och så tutan låter så här. Ja, så att så ser väl den bilen ut då. Vi får backa in den igen.
Jag ville bara visa, jag vill visa er den för att den har lite specialfärg liksom. Och sen den andra här är, ja som ni ser, den är röd och har röda fälgar och lite sånt. Och den går också att fälla av taket på, så det är mysigt. Men ja, vad fan. Ja, det är väl det. Sen här har vi min lilla baby här ju, som ni ser. Väldigt jävligt snygg. Den har orange neon under bilen, som ni då ser här också. Sprutade orange står på däckan här. Och så får vi stänga musiken igen. Men i alla fall, jag tycker den är sjukt jävla nice. Den är trimmad och den har bytt motor och den har blå avgasrör. Nej, men jävligt snygg bil. Jag kan också visa er lite så här first, oj jävlar, nu tittar vi bak. First person mode i detta spelet äger, alltså det är sjukt jävla nice. Dock när man kör bil så är det jävligt svårt, eller svårt och svårt, men det är lite, alltså kontrollen är så pass känslig. Så att det blir lite svårt att kontrollera bilen, eller vad man ska säga liksom. Men det är ändå jävligt nice, det är jävligt kul. Och oh shit, nu har jag börjat krocka. Så att, ja, det är som det är liksom, det är som det är. Så det är väl så det ser ut då. Jag har fler bilar som jag har gjort också till exempel Michael. Och jag har också fler bilar som jag har då med Franklin, när jag har köpt ett garage. Så de står i ett garage, och jag har också en sån här cyklar och skit. Och en dirtbike. Men i alla fall, jag tänkte jag ska inte, eller jag ska inte, jag vet inte om det är så jävla roligt att kolla på, så jag tänkte jag visar bara dem där hemma så ni får se liksom ungefär hur det ser ut. Vill ni säga mer så är det bara att säga till, så kan jag visa er alla mina bilar och massa sånt och modsen jag har gjort. I alla fall mina gott folk, nu är det så här, vi ska till, vad är nu detta? Vi kör här till H1. Jag kommer inte ihåg riktigt, oj så nu kör vi fel håll. Jag kommer inte riktigt ihåg, nu ska vi bara vända skitet här lite. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det är, så att säga. Oh shit, herregud. Ja men shit, hur gör jag? Jag menar, hur kör jag? Ska vi se. Men vad fan, det här är ju pinsamt för fan. Gud, snygg backflip. Woo! 360. And I'm not talking about the Xbox. Rolig du är, Primus. Jag kan säga det här, alltså spelet har verkligen imponerat mig på alla plan. Grafikmässigt är det en gigantisk skit. Oj, jävla kobra. Nej, men oh shit, förlåt. Oh shit. His door fell off, dude. Nej, men det jag skulle säga att grafiken är verkligen stor skillnad. Det flyter på ett helt annat sätt. Och bara det liksom att det är 1080p, oh herregud, gör en jävla skillnad helt enkelt. GTA 5 på PS3 var redan jävligt snyggt. Men på PS4 är det ju, oj jävlar, nu låter det överallt här. Nej men på PS4, jag menar det är en helt annan nivå verkligen. Otroligt snyggt, nu har vi fuckat upp vår bil lite grann, men det gör ingenting. Eller det hoppas jag inte i alla fall, det kanske blir sura på mig, tänker jag, varför han, hur gör han? Hur kan han köra sönder sin bil? Oh shit, oh shit! Oh crap, sorry, I didn't see you! Oh crap. Slow motion, det hjälpte ju inte fan. Oh shit. Nu kör vi. Flytta på den motorcykel. Jag kan köra bättre än så här. Ni kan vara lugna. Det är bara liksom jag vill, ja, jag vet inte. Det går som det går, om man säger så. Oh gravelly fat. Oj, vad var det meningen? Det verkar som att vi ska hälsa på Trevor. Ja, då gör vi det då. Anybody home? Oh, jävlar, han bara gick in. Yo, Frankie, we were just talking about you. So what are we doing here? We're working, amigo. Taking a score. Yeah, done most of the planning, and I think we're gonna literally make out like bandits on this. Did you talk to Lester? Yeah, I called him. Apparently he's in the hospital having his vagina cleaned or some shit. He had a wasting disease. 20% saved. No, that's not how we work. Well, you'll forgive me, but that's how we're gonna work this time, all right? We're doing it my way, because as I recall the last time when we did it your way, we all got shot at, you got buried, resurrected, turned into a twat, and Brad ended up in a fucking prison! Yeah, Lester told us not to do that. True fucking story. We did it anyway. And Lester seems pretty good, man. Would you shut the fuck up, all right? And you, Michael, owe me
all right? So this time, we do things my way. Yeah, and what about after this? After this, we think about things. So what's the plan? Easy. Lyssna nu, gott folk, det här är viktigt. Sinking a freighter into Los Santos Harbor, all right? Now, Daddy's little helper, you're gonna be on the bridge, all right? You're the lookout. Now, you're boarding the freighter and planting charges. Me? I'm running the deep water salvage operation with a little help from a friend. You, fat man, of course, well, you're not one of those friends. Which part is easy, though? Oh, for fuck's sake, where'd you get the pussy, Mikey? Fuck you! Ah, better! Fight! Fuck you! Good, all right, now let's go make some money, ladies, huh? Brilliant. Don't be a dick. Oh, your wish is my command, oh, master. Let's go, Junior. Hey, wait, get Michael a wetsuit, or I take him to the boat. Oh. Stop dragging your heels, kid. We need some transport. Hold on. Hold on. Oh, we're taking my car, aren't we? Okay, I'm taking you to the port city side of the Miriam Turner Overpass. Almost forgot. Here's the rifle with a thermal scope. Oh, shit. Almost forgot. I was kind of sold on, like, a well-organized job, planned out, with Lester's weird eye for detail. I got an eye for details, kid. Little details like your brick of blow being drywall. Okay, man. Jag vill typ inte prata här. Vi inte förstör liksom känslan. Ja, flytta dig. Not really, kid. It's all about what's inside. Cool, so what's the thing, man? I don't know what it is, but I know it's important. You heard of Meriwether? Yeah, maybe. Meriwether Security Consulting, the company our government uses to fight its its shady interests. They're the army? They're like the army, only they're private, so they cost more. Anyway, they've just been cleared to take government contracts on U.S. soil. And what's one of the first on the list? This container at the port? Exactamundo! So it's gotta be valuable, right? Anyway, it doesn't matter, because your job is not to understand. It's to shoot at people who try to stop us. That's right, Franklin. You bastard! What? Car in the median here. Get out, find your spot on the side of the bridge and call Michael. Alright, man, whatever. Okej, nu ska vi hit. Nu ska vi se hur det går här. What are you doing? Fuck, what's that shit, man? Jag har så jävla snygg sniper. It's golden. Alright, F, I'm in position. Damn, that's a long way up. Aj, han är så jävla söt i den dräkten. Oj, oj, oj. Man blir lite blushed. All right, I got you, homie. I got you, homie. These are bad dudes, right? From what I read about them, yeah, they ain't no peace workers. Boom. Dead. It's clear, man. Climb aboard. Things I do for old friends. Danger. No smoking. T-pick 4 spots for the bombs. Keep an eye on me, okay? Vad ska vi säga här? You meant to set a bomb around here, ain't you? First bomb is planted and armed. I'm moving up to the next position. On the deck, just down from me. Boom! Sköt han i knät, han dog direkt. That's how we do it around here, you know what I'm saying? That's right, brother. Så där, och så slänger vi bomben där, bara blupp. Second charge set. Two to go. Easy job. Då ska vi plantera den andra bomben. Nej, precis som kod. Oh, vad snyggt. Nej, inte gilla. Boom. Jag hoppas inte det var Frank. Eller, jag har blandat ihop namnen här. Jag menar, jag hoppas inte det var Mike, men det var det. Nu får vi swifta tillbaka här. Nu är kusten klar. Let's go, Michael. Move that boat, hey. Shit. Oh, shit. Oh, shit. There we go. Come on, Eddie. Boom, boom, boom. You got poop, pop, poop, poop, pop. So, and then cast over into that, but boop. There it goes. You gotta hustle, man. Come on. You gotta go up and through it, Bob. Helvete, nu satt vi igång nu. God damn it. But they see the shit.
Jag kan inte zooma in, så hör jag. Men vad fan, jag träffar ju. Come on, dog. Men shit, vad jag siktar som ett rövhål. Men fucking hell. Ah, jag kan inte. Ah, men fuck sake. This is not working out for me. Boom! Bitch. Ah, men for fuck's sake. Ja, det lyckades ju bra. Så. Så, ah, men fan. Så, tack. Fattar inte varför jag inte kan sikta. Så ja, nu gör det bättre. Nej, skulle inte sagt någonting. Men mother. Ja, men driver de med mig. Så, skjuter dig penisen. Helt kört. Så. Shit alltså. Don't shoot him, my friend, or I kick your ass with a gun. Har vi fler där nere, skjuter vi av sen. Spalla dem. En gång, så. Where are they? Där, shit. Han såg inte dem. Alltså, jag siktar som en jävla ekorre. Jag fattar inte vad som händer. Så, tack. Nu jävlar händer det grejer, pojkar. It's so beautiful. It's so beautiful. Shink that. Så gör det. Nej, vi är under vattnet här. Det låter från kontrollen. Vi kan ta första personsläget här ju. Vad gör man? Så jag med hit. And there we got Trevor. Har vi det första personsläget här? Jajamän. Oj jävlar, håll på att krocka. There we go. Än så länge så funkar ju den här planen utmärkt. I'm an evil mastermind. Maybe not. Ska vi se här, ta lite tid. Alltså det här spelet är verkligen helt jävla magiskt. Alltså det är så fantastiskt liksom. Världen är ju sjukt jävla stor och liksom sjukt jävla stor. Det finns hur mycket som helst att göra. Och sen också under vattnet liksom, där finns ju ålar. Nej men sjukt jävla awesome helt enkelt. Nu ska vi se, nu kommer vi till ringen här. Here we go, here we go. Kom igen nu då. Man, you can say whatever you want about Trevor, but shit, he got it done. Yep, so true. So. Hey, is that Alaska? What? Hey, man, what the fuck you doing here? You should be in bed. Yes, I should be. I would be. If certain known associates what are you doing, Lester? Making themselves enemies of the state. The FIB, Meriwether, IAA, you can fuck with them all day long, but... When you try and steal an experimental super weapon and sell it to the Chinese, you and everyone you ever knew is gonna be fucked in the ass, you fucking chumps! Hold on, man. A super weapon? The Chinese, what? What'd you think is in there? I thought he talked to you. All right, man, so what now? Well, maybe I can organize to have it taken back and found amongst the wreckage. Whoa! Holy fuck, Lester Crest! Holding on and looking good, huh? You have any idea what you did here? Yeah? I pulled a score. What, are you jealous because you didn't get your 20%?
If he doesn't go back, then we will all end up on every watch list in the entire planet. Watch list? So fucking watch! So they don't watch, they kill. Idiot, we'll all be dead within a week. Think! Hey, listen. Take the truck, take a guy, do what you gotta do. Trevor? I'll load it up. Trevor? Great. Then you and the patient... Right fucking now! So you mean to tell me this shit was all for nothing? Man, it's the hood all over again. Fuck! Come on, Franklin. You owe me, Michael. I am owed! What you gonna do, huh? I think of something. I gotta get Franklin some work, too. I'll take this. Yeah, yeah. Lots of mouths to feed, amigo. Tell me about it. Fuck! Fuck, yeah. Oh! Vi fick en trofé. Jag kommer ihåg i PlayStation 3-versionen så valde jag den andra, alltså plan B så att säga. Den planen skulle vi nog tagit här också. Men jag tänkte, vad fan, jag vill ha en ny upplevelse. På tal om ny upplevelse, kolla, jag har first person shooter, håller på att säga. Vi kan göra en lite rolig grej. Vänta, ska bara ta en biljävel först. Nej, men vi kan pröva en grej innan vi avslutar videon. Nej, men käften för fan. Ska bara säga här på kartan. Jag tror att det ligger typ där, eller? Så stänger vi av musiken. Nu ska vi köra till förhoppningsvis militär, men för helvete biljävel så är jag. Nej, men vi ska köra till militärområdet. Så tänkte jag vi ska pröva att typ sno tanken. Oj jävlar, nu ringer det här alltså. Ja, hallå? Ah, brother O'Neill. Fuck you, man! What? Somebody's made crazy! Det som är jävligt fräckt med PS4-versionen tycker jag är att... Vad ska vi se? Nej men det är så jävla många funktioner som har de... Oh shit, nu har de börjat glida iväg. Nej men det är så jävla fett med kontrollen till exempel. Då när folk ringer så hörs det liksom i högtalarna på kontrollen. Åh, nu går det åt helvete här. Nej men det hörs från högtalarna och sen också när man blir jagad av polisen så blinkar lampan i rött och blått. Det gör en jävligt cool effekt och du känner dig delaktig i spelet på ett helt annat sätt, så det är jävligt awesome. Herregud, håll båda spakarna på ratten. Så nu ska vi helt enkelt försöka att ta oss som sagt till militärområdet. Åh, herregud! Hopp! Sorry Trevor, my bad. Borde kanske i någon typ en gun store för att typ köpa armor och sånt. Men nej, fuck dig. Oh. Men vad gör du, Britt-Marie? Oh shit. I'm sorry, my babe. Jag sitter i min bil som en pedofil och kör många mil för att få en fil. Fuck it, vi kör ner här. Now that's how you park. Oh my god. Did you guys see that shit? That was crazy. Vi tar den bilen för att ett, den är snyggare, men den är också snabbare än den där jävla jeep-skitet eller vad fan det var. Flytta dig. Let's get the fuck out of here. Och så stänger vi av radion igen. Det är mycket att hålla reda på i det här jävla spelet alltså. Herregud. Åh, just det, man kan ju spela tennis också. Det hade jag nästan glömt ju. Då kanske ni undrar, vad fan kom nu det ifrån då? Jag såg att det var tennisrack på kartan så att säga. Åh herregud, vad gör jag? Nej. Fan. Det är jävligt roligt faktiskt att spela tennis i det spelet. Jag tyckte det var jävligt awesome. Det var samma med golfen också, jävligt rolig. Nu låter jag jävligt gubbig alltså. Ja, det är bara roligt och trevligt. Nej, men jävligt roligt gameplay. Nu ska vi se här. Ska vi se om vi kan hitta till... Oh, visst fan är det där. Jajamän, eller vänta nu. Jag tror... Nej, den är ju inte där. Eller?
Nej, det ska jag inte. Men det är bara att fortsätta köra, så får vi se om vi kommer någonstans. Det är inte säkert. Du kan inte hitta dit uttaget och då är ju det här helt jävla meningslöst och typ bara fail! På tal om failar, där krockar det liksom. Är det inte här då? Nej. Det var det inte heller. Just det, över bron. Så. It's all coming back to me! Är det inte här då? Eller? Eller? Visst fan är det det. Ja! We found it, guys! Vi hittade det. Så nu ska vi se här. Here we go. Vi bara kör igenom hela skiten. Var det rätt? Ja, det var det. 5 stjärnor direkt. Ah, shit! Eller? 4 stjärnor direkt. Herregud! Nu är det på gång här, vet jag. Oj, oj, oj. Nu händer det grejer här på pojkar och flickor. Oh, shit! Här kommer en bil. Nu ska vi se om vi hittar tanken. Ska vi säga, ska vi säga, ska vi säga. Se. Oh my god! Oh, vi tar detta, för vi tar detta flygplan istället. Fuck you guys! Kom igen, kom igen, kom igen, ta flygplanet, ta flygplanet! Jump, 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 jump! Let's go! Come on! Skynda dig då för helvete, jag vet inte du ska dö. Oh my god, damn, vad var det? Det känns lite som att min resa var det var ju onödigt. Fan! Now that's what you call a fail! Och så hamnar vi på sjukhuset. Men nej, för fan, nu får vi pausa här innan den här videon blir alldeles för lång. Jag har faktiskt spelat in redan nu i 42 minuter, herregud. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat och jag vill också passa på än en gång att tacka allihopa som röstade. Det var jättekul att ni röstade och att ni ja, gav respons liksom. Nej, men det var kul att så många röstade och... awesome. Ni får också jättegärna kommentera ifall ni vill se mer GTA 5 och i så fall vad för något. Vill ni se liksom mer missions eller vill ni se lite mer typ jackass konstiga grejer liksom. Jag vet inte, eller online kanske. Ni får helt enkelt kommentera där nere i videon och eller i kommentarerna. Så ja, det var det. Jävla du! Tack så hemskt mycket för att ni har kollat och ha det riktigt jävla bra. Så hörs vi i nästa video. P5 en GTA 5 en PFM, en GTA 5 nej, det var inget. Ha det bra allihopa, vi hörs i nästa video. P5 is out, peace. Gud, var detta spelet bra. Woohoo.